det är fullt ös när ungarna kommer och äter. Ja, jag är här först, så jag öppnar upp och förbereder och ja, man gör det vad som behövs innan. Sen kommer Elsie och då börjar vi på grönsakerna. Vi ihåg när man var i skolan, där var det bara rivna morötter och så kokta grönsaker. Det var ju aldrig någon sallad på buffé eller någonting sånt, man själv gick i skolan. Eller hur, Anna Gahn? Ja. Det blir ju, det är skillnad att jobba. Det är ett litet kök där, man bara är två stycken när man jobbar som på Korsa Vad, för då är man ju fler människor. Där. Här är det bara Hanna Klan och jag. Mm. Så det gäller att vara sams. Ja. Blir man ju vänner så är det inte så kul. Det var felande, men vi tog kakrytan och riset, och här är morötter, rivna. Här är ett smöret gäst. Tackar. Det är Martin Jung. Ja, här på Sallads brukar vi försöka. Så det, ja, så det ser trevligt ut. Så hoppas de tycker det gör. Så går runt sätta paprika och morötter upp till varandra, för det är så här då. Det är så lite man ska tänka på. Har vi glömt något nu? Ja, det har vi säkert. Det gör vi ändå då. Vi brukar glömma smöret. Man vill ha det ska stå kallt så länge som möjligt. Ja, det är varierande. Träffar mycket folk. Det är ju varierande, för det är ju olika saker vardag, alltså olika middag, och det är olika saker som ska fram. Men sen är det ändå samma grejer som ska göras, typ. Mm. Med disk och stöd och, ja, och ja. Samma rutin. Ja. Jag äter det mesta, så. Ja, men sen ibland är det väl så också, när man går här och håller på med maten och vi ska sätta oss och äta lunch sen. Det känns det bara så, uff, nej, inte det idag. Alltså, men då har man hållit på så mycket med det så att man är... Det har man inte gått. Nej. Lite vatten. Ja, tack för besöket. Trevligt, ha det här. Ha det bra. Hej då. Hej då.